den touchscreen. Den här vet jag inte om jag ska stå och hålla i. För den här får jag väl diska i 3 år men jag förstör hörlurar. Just fan, jag ska få mig ett par handskar här också som jag har med mig. Så mycket humör i hästen. Den går inte. Jo. Åh, det är lättare. Så. Han skäller alltid så. Lina, kan du titta lite här åt oss? Nej, du kan ta kort därifrån, mamma. Ja, men det är ju inte bara Yvonne. Det är lugnt, jag är van. Mamma, fick du med korten nu när ni har bebisen bredvid här också? Ja, det blir inte renare än så här. Nej, det blir jättebra. Ja, jag har ju tagit här hela tiden. Det är ju som Lina sa, det får vara naturligt då. Hon är jättesnälla, ja. Så det är inget. Nu går vi hittat lite. Den vet hon, hon måste ju bli lite rädd, men hon fastnar sig inte eller något.